det här livescenariot jag har sett fram emot. Idag har jag äran att ta med mig Kristoffer Engman, som är bland annat medförfattare till boken Mega Deals. För er som inte känner till dig, Kristoffer, kan inte du bara lite snabbt bara köra en liten kort intro till dig själv? Absolut. 46 år, på toppen av allt. Nej, jag skojar. Ja. På toppen av livet. Exakt. Ja. Även kommer från Luleå. Har varit entreprenör sedan jag gick i fyran på lågstadiet, men på mellanstadiet. Och kanske är mest känd som författare till boken Mega Deals, och kanske ett annat bolag som Vendemore och Climon kanske för en och annan. Och nu på slutet väldigt mycket fokus på både Mega Deals men också på Proof Analytics, som båda fokuserar väldigt mycket på att klura ut vad driver vad inom marknadsföring och försäljning, både med hjälp av intervjuer och med hjälp av matematik. Sjukt spännande. Så jag är en riktig nörd. Då är vi två nördar i det här rummet, ja. Och det blir superspännande. Och som sagt, jag bjöd in dig därför att, precis som de flesta känner till, så följer även mig. Jag menar, jag jobbar med ambassadörskap, driva tillväxt via rekommendationer. Och, ja. Och när man pratar ambassadör, precis som du och jag pratat både före här och i tidigare möten, så pratar man att det är en del, det är en komponent i hela det här med att driva megadeals, driva affärer överhuvudtaget. Så det är en viktig del att ha key players, champions och driva det här med kommunikation. Och jag har ju självklart, jag var ju med er och var med och såg er invigning av den här, eller vad ska man säga, releasen av den här boken. Mm. Och jag har ju tagit många delar ifrån den här boken som jag tycker är superintressanta. Men för de som inte känner till det här och sådär, jag menar, Megadeals kan ju låta väldigt, väldigt stort. Det känns väldigt, väldigt sådär, det är bara för en viss få människor, och det kan vara nästan lite främmande för en del. Men väldigt mycket i den här boken kan ju applicera nästan allting vad det gäller strategi, kan ju applicera även om du gör mindre business och businessaffärer. Absolut. Kan du inte berätta lite mer om de här fem hörnstenarna kring Megadeal som jag tycker är superintressant att få ett grepp om? Ja, men exakt. Liksom, vi kapsulerar hela. Jag kan kommentera det du sa nyss. Men vi valde att titta på världens största affärer runt om i världen, och vi har fångat rätt. Ja, men väldigt stor geografisk spridning och i huvudsak liksom 100 miljoners affärer och upp till 150 miljarder kronor, den största affären, vilket en del tror är företagsförvärv, men det är alltså en leverantör och en kundaffär, det är inom flygindustrin. Men och skälet till att vi tittar på dem, för det första så kände jag att det fanns ingen litteratur om så stora affärer, men precis som du sa, Alexander, hoppar du ner på mellanstora affärer så är det, jag har i alla fall inte funnit någon litteratur som knyter ihop marknadsföring, sociala medier, content, budskap, varumärken, sälj, kontraktering och finansiering. Alltså syr ihop det till en helhet, utan du ser oftast en expert på social selling eller en expert på kontraktering och så vidare. Så att det är väldigt många, framförallt bolag som gör Megadeals, som säger att ja, men vi har verkligen lyckats få ihop det till en helhet. Och det intressanta när man tittar på de största affärerna i världen, det är precis som du sa, det är inte nu inte så att resultaten av det är bara till för dem, utan skälet att man kollar på dem, det är liksom världseliten inom B2B-försäljning och marknadsföring. Där hittar du verkligen alltså exceptionellt duktiga människor. Och när man analyserar dem, det är precis som om du och jag skriver en bok om tennis. Du är säkert bättre än vad jag är i tennis. Men vi skulle inte analysera oss, utan vi skulle analysera Serena Williams och Federer och de här. Och det är vad vi har gjort. Och precis som du också nämnde tidigare, ambassadörskap är faktiskt en stor del av Megadeals. Av det skälet att ju större affärerna är, desto viktigare är förtroende, eller trust som det heter på engelska. Mm. Och det kan du hämta bland annat ur ambassadörskap. Så. Och vad var din huvudfråga? Nej, men jag tycker det är jättebra. Jag drog lite ner det. Men du ställde en konkret fråga. Jag ska försöka svara på den. Ja, men den konkreta frågan är väl där. Det finns ju fem hörnstenar med det som jag tycker är bra. Och den, för att någonstans förstå greppet om... Förlåt att jag tappat tråden. Nej, men precis. Om man ska koka ner det, det är ju alltid så. Du kan inte ha många faktorer som helst. Men om du försöker koka ner det till fem avgörande faktorer för stora affärer som du måste hålla i huvudet hela tiden och som du kan ticka av. Har jag tänkt på det? Har jag gjort det? Då är det, till att börja med, så behöver din affär matcha en av kundens key initiatives. Alltså,
Och är det en mellanstor affär så bör den åtminstone matcha kundens huvudsakliga mål och strategier. Ibland uttrycks de som huvudinitiativ. Då finns det oftast 3-5 stycken och du måste matcha in där. För det är endast där det finns stora pengar. Det finns faktiskt inte utanför dem. Förutom om det uppstår kriser eller något sånt där. Men i regular business så måste du in där. Och den andra är att förstå ekosystemet runt affären. Och det är ofta större än bara kundens organisation och alla funktionella områden och hierarkiska nivåer. Det är också konsulter i riktigt stora affärer, även politiker runt om affärerna. Men om man tar det världen där vi rör oss ofta så kan det vara andra system som du behöver lite ha koll på. Okej, de använder det och det och det systemet. Och det räcker inte att du har koll på dem. De aktörerna måste ofta säga något positivt om dig, för han köper inte kunden. Så att ekosystem och key initiatives och ekosystem. Och det tredje är att förstå att en stor affär bygger mycket på konsensus. Så att man måste nästan tänka Obama presidentsvalskampanj. Alltså hur bygger du ett konsensusmaskineri runt affären? Och det klarar du inte att göra med bara människor, utan du måste verkligen tänka Obama-kampanj. Och den fjärde är, hur mitigerar du kundens risk och pratar om risk? Värde, det här är ett citat som våra ofta använder. Värde och differentiering tar dig genom dörren. Riskmitigering stänger affären. Framförallt när beloppen börjar bli stora så måste du kunna mitigera kundens risk och våga prata risk. Den femte är att jobba med trojanska hästar. Trojanska hästar är inte samma som en champion, utan det är ofta personer som är en ganska lågmäld profil. They grow in the dark, som en kvinna från Venture sa. The mushrooms that grow in the dark. De är ofta informatörer. De ger dig essentiell information. De är inte beslutsfattare, men de vill påverka affären och ge dig information som du behöver. Bara en liten kuriosa kring dem. Sen finns det dubbelagenter där. Det är sådana som låtsas spela på ditt lag, men som egentligen gör det för att du ska öppna upp det till dem. Och så berättar de till din konkurrent vad du säger. Så att man måste ha lite... Därför måste man jobba med flera trojaner. Man måste triangulera så att man inte... Man får inte förlita sig på en källa, utan man måste ha multipla källor för att på så sätt kunna stämma av att de säger samma saker. Men det här är ju verkligen som att tänka som en orkester lite. Man ska sätta ihop ett musikverk. Ja, men och musikverket är affären i sig. Ja, men du måste ha stråkar där borta och du har dina liksom, alla instrument finns där. Det handlar om bara att man måste förstå att de finns där. Ja. Och sen måste de spela i samklang. Det är exakt. Och Megadeals handlar mycket om orkestrering. Det är bra att du tar upp det. Det är mer om orkestreringen, om hur driver jag en dialog med dig. Utan jag ska såklart, det är liksom ABC. Jag måste kunna driva dialog med dem jag träffar. Men det handlar också om hur får jag ihop mitt team som frontar kunden. En del interna resurser. Hur orkestrerar vi affären mot alla kundens stakeholders och jobbar på ett bredare sätt än vid en vanlig affär. Och jag ska säga så här, du sa det tidigare att mycket av det här går att tillämpa på medelstora affärer, och det är helt sant, för att jag skulle säga att mycket sälj- och marknadslitteratur är lite för förenklad. Man beskriver säljet som en sekventiell kedja. Den är mer ofta mer som ett virvar. Ja. Det är faktiskt ganska lik Megadeals även i medelstora affärer. Den åker tillbaka, den börjar om, då kommer in en ny intressent och så bara, oj shit, hur är de här? Och sen också underskattar man mängden stakeholders. Du har säkert varit med om det hundratals gånger, du har frågat kunden vilka behöver vara med, och så säger de, ja men det är de här tre. Och sen när du har kört hela säljresan så säger de, jag ska bara förankra med ledningsgruppen, och bara, exakt. Bara. Eller när man har blivit tillräckligt duktig så man verkligen har förenklat det med ledningsgruppen och alla operationella som är med. Och sen är det någon ägare som sitter i slutändan. Och som har sitt advisory board, men han eller hon har man aldrig träffat. Alltså, vi måste bara få ja från CFO. Vad sa du? Vi måste bara få ja från CFO. Ja, exakt. Okay. Ja. Nej, men, och jag ska säga att den mesta statistiken kring hur många stakeholders som är med i B2B-affär skulle jag säga kraftigt underdriven, av det skälet att man tittar på telefoniförsäljning till småföretagare i samma range som man tittar på Boeing-affärer med Emirates. Och problemet med genomsnitt ibland är att det ger ingen information. Så när man säger att det är 6,7 beslutsfattare i en B2B-affär,
vad betyder det egentligen? För det är så stor skillnad mellan, så jag skulle säga att medelstora och stora affärer, där är det kraftigt underdrivet i hur många stakeholders som är med. För vi har ju de flesta affärer vi har tittat på, så är det oftast över 100, och vi har sett affärer med 499 NDA som är signerade och så vidare. Jesus Christ. Och även i en medelstor affär så är det oftast många fler än man tror. För det finns stakeholders där bakom som aldrig träffar, men som är med i olika möten där den här frågan debatteras. Och som är mer indirekt. Ja, exakt. Med indirekt och påverkare. Mm. Det kan även vara direkta beslutsfattare, men som du inte kommer åt. Mm. Ja, intressant. Och det här finns ju, alltså återigen, boken ger ju mycket bra hints och mycket taktiker. Men precis som du ska ner nu, att börja se det mer, precis som du säger, inte en till en, utan försöka se det som en orkestrering. Jag tror det kan hjälpa dig, även om du inte säljer i miljoner dollarsklassen, att ändå tänka utifrån det perspektivet, att lyfta ifrån din egen produkt, hur bra den produkten än må vara, eller den tjänsten den säljer, att liksom lyfta den blicken upp och rotera, stå som en konduktör och försöka få ihop det här verket och se hur ska det här samspela, och alla de här interna drivkrafterna som också finns. Det finns ju många drivkrafter bakom allt det här som någonstans verkar ganska, vad ska man säga, pragmatiskt, rationellt. Jag menar, sen har du ju individuella drivkrafter hos allt från vd till försäljning till så vidare, som vill klättra eller som har egna behovsdrivkrafter också. Och de påverkar ju också affären så stort. Ja, men intressant. Jag tänkte att det där ger ju ett bra scope liksom, på vad man behöver hantera. Om man skär ner nu det här i kommunikation, för att det tycker jag är superintressant. Det här är ju verkligen, nu kommunikation pratas om nu hela tiden, i den tiden vi är inne i nu. Möjlighet med teknik som vi har nu. Men kommunikation i affärer då? Där finns ju tre faser kring kommunikation som jag tycker är intressanta. Där man verkligen kommer ner på den nivån när man kan börja se och hur för jag dialogen för att föra affären framåt. Tack. Kan du beskriva de faserna? Ja, precis. Alltså, vi kallar det en messaging-arkitektur. Du lägger en messaging-arkitektur, precis som du har en varumärksplattform, så har du messaging-arkitektur, en del kallar det messaging-plattformen, som ligger till grund för både hur du driver säljet och hur du driver all typ av marknadsföring och kommunikation. Och på toppen av den och de två, alltså varumärke och messaging, så bygger du sen säljdialogerna, kundpresentationen, ads, videocontent och så vidare och så vidare. Och i boken pratar vi mycket om tre typer eller tre faser, som du sa. Den första kallar vi fundamental messaging, och den ska göra jobbet och förflytta dig från ett frågetecken till ett utropstecken. Du ska gå från unaware till att du ska säga jag vill köpa av Alexander och hans gäng. Det betyder inte att du köper, men du ska komma fram till mentalt att jag vill nog köpa av dem. Och den nästa kallar vi deal closing messaging, och den är kraftigt undervärderad, för att de flesta som jobbar med en komplex försäljning tror jag skriver under på att den här första fasen diskar av ganska fort. Sen åker du in ganska fort i, som konsumerar oftast ganska många månader, det är att bocka av frågor som kunden har innan de faktiskt här borta skriver på. Det är exempelvis, vad behöver jag som kund göra innan jag kan skriva på? Hur ser implementationen ut? Vem gör vad? Vad är riskerna? Vilka möten behöver vi ha? Och sen den tredje, vad händer sen när vi väl jobbar ihop? Vad gör vi då tillsammans? Hur kommer den relationen att vara? Och vad händer när saker går snett och så vidare? Men det kan också vara saker runt hur det du säljer fungerar och så vidare. Så att, och man kan säga så att de här två ligger efter varann. Och sen brukar vi rita upp ett moln, och det är den tredje typen av messaging som vi kallar orientational messaging. Och egentligen kopplat till din affär runt ambassadörskap, så kan man säga att den här sessionen som du och jag har är en typ av orientational messaging eller orientational content. Där vi pratar i det här fallet om megadeals, där ambassadörskap är en viktig del, men vi pratar om ett större ämne. Och orientation messaging handlar om att ganska mycket att dels nå folk som inte ens har tänkt på ditt ämne, och det kan du göra genom att prata om ett större ämne där du har en naturlig plats, och så drar du attention till ditt mindre ämne. Men du kan också tänka dig, under hela köpresan så behöver, apropå konsensus, så behöver du få en större publik inne på målbolaget och i deras närhet, och då skriver de ett större ämne.
För då drar du in fler betraktare från den organisationen. Yes. Jag kan ta ett exempel som vi gjorde lyckosamt på Climan. Då pratade vi om, vi ville infiltrera Maersk till exempel. Mm. Då jobbade vi med två typer av orientation and messaging eller orientation and content. Den ena var att vi skrev om toppbolagen inom shipping. Där ja. Vi namnger toppbeslutsfattare inom Maersk och deras konkurrenter. Vem läser dem tror du? Mm. Ja. De själva, precis specifikt de personerna. Sen så skrev jag också om de fem stora renewable energy-initiativen inom shippingbolag. Där vi beskrev de fem och där vi hade en naturlig plats i en av de fem. Apropå ditt ambassadörskap till exempel. Yeah, yeah. Men där vi också beskrev vad de olika stora shippingaktörerna satsade på. Och de två typerna av artiklar är ett jättebra exempel på orientational content. Där du skapar ett större ämne. Men där du blir Aston Martin i en Bondfilm. Så att fundamental messaging för att dra kunden till att vilja köpa. Deal closing till att de faktiskt ska köpa. Orientational messaging för att skapa en mycket större publik. Och sätta ditt mindre ämne i en större kontext. Från början så är det väldigt mycket fundamental messaging. Att du förflyttar dig under köpresan från att prata mycket fundamental messaging tidigt. Och lite deal closing. Och så sen så viktar deal closing upp. Till att bli väldigt dominant på slutet. Och nästa bild, och det är också ett viktigt perspektiv. En del tänker, man skulle kunna missuppfatta det här och tro att allting handlar om en sekvens. Men det är dessutom så att när du som köpare förflyttar dig närmare den faktiska affären så är du mer och mer benägen att vilja konsumera omfattande content. Så att det går ja. Samtidigt från lättviktigt content som kan vara en LinkedIn-post eller en kort liksom en minuts video till att här borta vara white papers, omfattande case studies, till och med site visits där du besöker en kundorganisation för att se hur de använder det. Ja. Och det är helt omöjligt att ta en kund från unaware in i en 30 minuters live demo film, alltså, eller filmad demo exempel. Det är helt omöjligt. Så att du måste tänka både de tre messaging-typerna, men du måste också tänka lightweight to heavyweight. När vi jobbar igenom det här med olika bolag så brukar vi rita upp en matris. För men när man har det här spelsystemet på plats så är det lättare att bygga säljdialoger och content kring hela sin affär och göra även en komplex affär billigare. Så att det du gör är att du sänker din cost of sales and marketing samtidigt som du jobbar smartare. Med mindre pengar gör du större affärer helt enkelt. Och det finns överlag en övertro på feet on the ground inom B2B-världen och en undervärdering av, för mig har det varit ganska lyckosamt, för de flesta lägger alldeles för lite pengar på marknadsföring, då menar jag mina konkurrenter. Men det är väldigt lönsamt att använda den här typen av content mix, blanda in det i sociala medier, i podcasts, i sådana här sessioner som vi har, men också i videos och så vidare. Och då har du, till slut så har du jobbat igenom hela din messaging-arkitektur så du har den glasklart för dig. Vilket gör att när du sitter till exempel i ett säljmöte eller med en journalist eller någonting så kan du ganska snabbt ställa om. Okej, den här journalisten skriver för den här tidningen, den publiken till den här tidningen, de är på den här nivån, då ska jag börja här. Medan sitter du med en kund i en djupare fas, då vet du att men då ska jag lägga mig här. Så du får... det blir inte success by default utan det blir success by design, alltså att du medvetet gör rätt saker, inte på gut feeling bara. Ja, men det där tycker jag är superintressant, därför att bara för att fylla på där, precis som du säger, att det är väldigt få som använder sig av liksom strategiskt marknadsförande, kommunikation i det här fallet marknadsmässigt, men precis som vi pratar om lite då, ambassadörer både innan, men som du nämnde nu, att ambassadörer som vi pratar om väldigt mycket, det handlar om key players du har ofta inne, eller du har kanske i ditt nätverk som faktiskt är bara en eller två personer och har starka relationer till de bolagen du faktiskt vill göra affärer med. Ja. Men väldigt få mappar dem tydligt. Ja. Ja. Och väldigt få är beredda att göra det, lite som du säger. Jag tycker det är också så här, ja, de är inte beredda att lägga ner på marknadsföring där. Nej, och det är deras loss. Och det är lite samma sak här. Det är väldigt få bolag som orkar mappa. Hur ser våra liksom, centrala nätverk ut? Vilka är våra liksom, champions eller som vi säger ambassadörer runt omkring oss? Vilka skulle de känna som faktiskt sitter på kanske
ja, de är de här svamparna som du pratar om, men som också kan vara C-level, men också uppe på ledning och ägarnivå. Ja, okay. Men det är väldigt få som är beredda att göra den mappningen. Ja, ja. Och här tror jag att man kan vinna extremt mycket i affärer, och det ser vi också. Marknadsdel blir ju mera, lite mer science faktiskt. Vad sa du? Ja, marknadsdel generellt går ju från att vara lite så här, ja, men lite flummigt till att vara lite mer science faktiskt, vilket är exakt. Exakt. Och det finns ju liksom playbooks eller workbooks att jobba på det här liksom. Det är, men det är som sagt än så länge ganska få som rycker tag i det. Ja, men fantastiskt. Då har vi lyssnat på de fem hörnstenarna. Ja. Vi har pratat kring tre faser i kommunikation. Fantastiskt bra content. Jag är jätteglad för det. Är det någonting som du känner ytterligare som du skulle kunna bringa med dig nu till de som faktiskt tittar i det här, som tillhör små och medelstora, såklart att det finns stora bolag här också, men som du känner är sådär, om jag ska börja någonstans i allt det här, förutom boken i sig, och titta på den som ger mycket, men är det någonting annat som du känner så det här? Ja, men det finns några ytterligare saker som jag tror kan vara värd att nämna. Dels att nyttja, en del är fast lite grann, tror jag, drivet av PR-byråer och väldigt old school investor relations-arbete, att man har en eller två spokespersons. Och i en värld av sociala medier så den taktiken är ingen vidare värst bra, utan det du tjänar på det är att ha en bred flora av människor som frontar i media, i filmer, i artiklar, i sociala medier och så vidare. Det är många fler som följer individer än som följer brands. Ja. Och ja, men det vet ju du med ditt gebit. Ja, ja. Så att det som är väldigt effektivt är att nyttja en mycket större skala människor i fronten. Inte bara så här vd och CFO, utan mycket bredare mix av människor. Och också att koppla till det, när man postar saker på sociala medier, posta först via en person. Och sen använder du bolagets sociala kanaler som en repository. Så att du, de lyckade inläggen lyfter du sen tillbaka och lägger upp också på ditt bolags sociala kanaler. Här är det galet många som först lägger ut på bolagets sociala kanaler, sen ska man dela därifrån. Du får extremt usel räckvidd och trust blir ganska lågt. Folk litar mer på människor än på bolagsnamn. Nej, men och sen allmänt att videokontent är fortfarande väldigt relevant. Det är också, numera går det att producera video väldigt billigt. Det är billig utrustning, det är ganska enkelt att klippa, göra ett intro, ett outro, lägga till en ljudslinga. Det är väldigt okomplicerat. Så du går in och producera, om man kollar på Proof Analytics webb till exempel, så har vi ett gäng videos. De flesta kostar i storleksordningen 4-5 tusen kronor att göra per styck. Och de upplevs ändå lite CNN-iga. Det är självklart inte, det är liksom inte Nikes senaste tv-kampanjnivå. Men det är liksom solsystem mellan i prisnivå. Så du kan med Talking Head, intro, outro, en snygg textplatta, förstärk en del nyckelsaker, förstärker du med textplattor i videon. Det är ganska enkelt att producera. Så att vi försöker ju hålla en sån i veckan ungefär. Och det gjorde vi även på Climon. Snyggt. Vad kan man mer säga? Nej, men sen är det också, jag tror att det här är mer en spaning. Jag tror att i tider av full transparens så tror jag att man tjänar på autenticitet och också att våga stå för saker. Även om, och det ser man också, fler av världens toppföretagsledare, de tar till och med politisk ställning. De vågar gå in i frågor som förut har varit tabu. Jag tror också att framförallt de som kommer fram i arbetslivet nu är ännu mer fokuserade på de faktorerna, inte bara vad du säljer och vad som är bäst, utan vad står du för? Ja, mer start with why, tänk. Values, attitude. För att bara vara tydlig, ja. Ja, men exakt. Nej, men det är väl... Sen, alltså, det finns ju, om vi går ner en detaljnivå så går det att prata flera dagar om ämnet.
Ja, och jag får säkert anledning till att ta ett snack till med dig. Men det finns ett stort tack för att du i alla fall summerar. För att summera någonstans att vi tog upp de fem hörnstenarna. Vilka är de nu? Lite kort om man ska göra en snabb summering som är viktig att ha med. Mappa din affär med key initiatives. Och för hur ekosystemet runt affären ser ut med stakeholders och organisationer. Yes. Att bygga konsensus. Att mitigera risk och att hitta trojaner. Ja. Trojaner, de här infiltratörerna, informatörerna. Ja, nej, men fantastiskt. Och sen de tre budskapstyperna är fundamental messaging som tar det från frågetecken till utropstecken. Deal closing som tar det från att ja, men jag vill nog köpa utropstecknet till att faktiskt signa. Och sen orientational messaging som drar in en mycket större publik från din målorganisation in till ditt huvudämne på ett subtilt sätt, lite Bond och Aston Martin som är lite produktplacerad in i Bond-filmen. Snyggt. Ja. Men det är ett svinkul ämne kring hela messaging, men det är ganska lätt att förklara det på någon slags systematisk nivå, men jag ser ganska många som första gången försöker få inte till det. Nej. Det och jag tror ju att det är många som prövar nu med tanke på teknikens hjälp nu som finns överallt. Så blir det ju rätt många, vad ska man finnas liksom? Är det TikTok ena dagen och sen är det liksom ena den tredje dagen och det kommer nya saker hela tiden, så jag tror verkligen att just ha det här orchestration mindset att se okej, jag orkestrerar min affär och vilka är det? Jag tror att det har givit mig, det här samtalet har givit mig jättemycket att ta det här makroperspektivet och se utifrån det där verkligen var en jättebra insikt. Vad når man dig? Om man vill veta mer om det här nu och ta sin affär ytterligare, vad gör man då? Ja, men dels kan man kolla på hur vi gör på proofanalytics.ai. Där ser man lite hur vi tillämpar den här typen av tänk. Man kan följa mig på LinkedIn, Kristoffer Engman med CHPO. Vill man läsa om Megadeals specifikt så finns det på megadeals.com. Sen finns boken både på de svenska bokhandlarna men också på Amazon och även på megadeals.com. Så finns det en megadeals-podd som ligger ut på alla kända kanaler. Där de första tre avsnitten tror jag har gått av stapeln. Och sen om man vill grotta sig lite djupare i marknadsförings- och säljanalys så finns det ett antal videos på Proof Analytics under Insights som man kan kolla på. De heter Under the Hood. Där undertecknad står och ritar på en glasskiva och försöker förklara matematisk statistik fast på ett populärvetenskapligt sätt. Det låter fantastiskt. Jag lägger upp en liten länk här för Top of Heart jobbar ju med ambassadörskap och ni som är intresserade av att ta det här vidare. Med det här mindseten då om att orkestrera din affär men att driva det via ambassadörer för att driva nya affärer tillväxt. Så ni som är intresserade, gå in på länken www.topart.se/LinkedIn. Kommer vi köra ett seminarium den 16 april. Så ni som är intresserade där får jättegärna gå in. Så då vill jag bara till sist säga stort tack för att du var med. Ja, tack själv. Jättekul. Så kul att prata med dig. Ja, detsamma du. Så hörs vi snart igen. Ja, det är vi. Och ledare ute, ha det gött så länge. Hej. Hej.